eles, vá saber. Med betoning på tror. Det är så jävla nojig. Just för snön alltså. Rutar snö. Off camber snö. Sketchy. Vi körde helt sist. Vi kom ut här. Vi körde in här och sen kom vi ut här. Vart är? Jag gissar att det är den lilla granen här. Så, jag gissar att vi ska upp där. Ja, nu är jag åt fel håll igen. Jag ska vara där uppe. Vi genar upp här. Då blev det fel den här gången också. Ja, det är kul ändå. Det känns ju nästan som att jag blir tvungen att försöka en gång till. Det där jävla ställt i spåret. Där ska jag. Ja, där uppe har vi det. Och körde BMX igår. Jag har köpt en BMX. Jag tänkte det kan väl vara kul. Tänkte att det kan vara kul att åka lite BMX när man är inne i stan. Jag upptäckte väldigt fort att BMX har ingen dämpning alls. Minsta lilla gruskorn känns som att man måste säga att BMX är extremt obekväm cykel. Den där biten var jäkligt kul. Korsande leder. Nu är vi vid Rigers korsning där. Elopen här. Och vänster här.
lyft och sånt där. Väldigt. Oh, sketchy. Snipa rötter under snön och så här. Jävlar. Så ut mot stenen där. Och sen vika in. Fy för feg, jag vågar inte svänga ordentligt. Varför inte då? Det är en sväng. Det är ju galet. Ut mot stenen. Sväng inte helvete. Nu kommer in, där fan, tuffa. Okej, fel tidigare då. Nu är det fan bättre, alltså. Jag höll på att hoppa ur styret faktiskt. Nu är det fan till slutet. Det tror jag bara klarar om någon som är tekniska. Klättringen först. Åh jävlar. Åh, sämsta stället. Går det på boost. Nu är det nog lättare när det inte ligger 16 000 isblock där. I know what I'm doing. Vart ska jag? Ska jag upp där? Det är klart jag ska upp där. Varför skulle jag inte upp där? Det är ett e-spår liksom. Åh jävlar. Det var inte meningen att lyfta fram hjulet här. Jag får mig att klara den där sist, så att jag behöver inte bevisa något. Jag vet inte om det har tänkt om nyligen. Det var hela elopen. Rätt väg.